Oskar och jobbar på Torstenssons hästtransportcenter. Jag tänkte att jag ska visa er Sirius S77. Alla Sirius-modellerna har en rejäl stålkonstruktion med aluminiumplank i väggarna. De är även extra breda och extra höga jämfört med marknadens standard. Du har en stor skötardörr som är lätt att gå in igenom. Du har även vadderade frambommar för att få det extra skönt för hästarna. Här sitter panikutlösningen. Inne i släpet har vi en rejäl gummimatta. Du har de valt att sätta sadelkammaren på höger sida, då man ofta kör hästen på vänster. Du får mer plats framför bommen. Du har en stor taklucka och två öppningsbara fönster. Du har även en delad mellanvägg som är enkel att skjuta åt sidan. Och med den delade mellanväggen kommer även standard med ponnyfästen. Alla Sirius-transporterna har något som kallas för kombiramp. Som gör att du kan välja mellan att använda vanlig ramp eller step-up. Men det här är faktiskt min favoritdel med just Sirius S77. Du har en väldigt stor och rymlig salukammare